En våldsam krasch stoppade Formel 1-premiären i Melbourne på söndagen. Ex-världsmästaren Fernando Alonso krockade med en av sina konkurrenter och körde rakt in i skyddsmuren. Efter olyckan var bilen helt demolerad men trots det klarade sig McLaren-stjärnan oskad. I Viasat Motor säger Alonso att både han och konkurrenten var chockade efter händelsen, men att de nu mår bra. Enligt via satsexpert Eje Elg kan det röra sig om en missbedömning där den andra bilen bromsat tidigare än väntat. När banan sanerats kunde loppet återupptas igen. Efter en stund kom spanjoren tillbaka till depån och vinkade till publiken.